Vad tycker du är det jobbigaste med att ha blivit groomad? Det är ju det jag tänker på när jag tänker på min barndom. Och alla de åren då jag skulle liksom leka med en kompis och vara med att en vuxen lekte med mig. Hej, mitt namn är Sid. Mitt namn är Mira. Och det här är saker du aldrig vågat fråga någon som blir groomad. Vad betyder att vara en groomer? Det betyder att man är en vuxen person som tar kontakt med ett barn under 15 för att processa det under en längre tid för att sedan kunna begå sexuella övergrepp på barnet. Exakt. Hur fick ni kontakt med den som groomade? Jag var 11 när jag fick min första kontakt med min groomer. Och sen så pågick det tills jag fyllde 13. Och sen så kom det tillbaka igen när jag var 14. Och slutade när jag var lite innan 15. Och det var att jag började skriva med en person liksom. Och sen blev det att han skrev till mig att jag skulle kontakt med hans vänner. Och så gick det så. Tills det var liksom en grupp av människor som senare groomade mig. Jag hade ganska nyss fyllt 13 när jag fick kontakt med den här killen. Och när jag var 14 då så vet det var det sista gången jag hade kontakt med honom. Men det var ungefär ett år, lite mer kanske. Jag hade en kompis som hade fått en kille på Snapchat. Som vi visste inte riktigt hur gammal var. Vi visste att han var lite äldre. Och så sa hon att adda honom liksom. För att han hade dyra bilar, han var rik och han var intressant. Så jag addade honom. Stannade du aldrig upp och tänkte typ, den här kontakten är konstig? Va? Men så här, den här kontakten, det är någonting är fel här. Jo, men det gjorde man väl ganska direkt när de började fråga om de här bilderna. Jag minns när han skickade en bild på sin snabel först. Jag fattade inte att det var en snopp. Nej. För jag hade aldrig sett en vuxen man, alltså inte i erektion liksom. Alltså jag kände att den sexuella delen var väldigt konstig. Men jag fattade heller inte då att liksom åldersskillnad var en så stor grej. För jag var ju så ung med. Alltså jag var liksom 11 bast, så jag fattade liksom inte att en 23-åring inte ska skriva till någon som är 11. Sen fattade jag när det gick längre inåt. Men gud, 11 år. Då fattar man inte sånt. Nej, det fattar man inte sånt. Man är liten. Visste ni vad grooming var? Nej, och det tycker jag är jätteviktigt. Det är någonting som jag försöker prata om. Det här, hur viktigt det är att lära barn om vad grooming är. För det var verkligen på riktigt bokstavligt talat ett knapptryck. Och så var man i den bubblan och det gick inte att komma iväg. Ja. Jag tror man måste prata om det. Vuxna måste i skolor. Jag tycker det borde vara obligatoriskt nu när sociala medier är så stort. Träffade ni personen och vad hände väl på plats? Hur betedde sig personen? Jag träffade... Det är en gång jag gärna inte går in på för mycket detaljer. Men man kanske förstår lite vad som hände. Om man tänker just på vad grooming går ut på. Andra gången så träffades vi, jag, han och en kompis. Och vi satt i hans bil. Men han var lugn. Han bara, har ni gjort det? Eller så här, för han sa till min kompis, har du gjort detta innan? Så han satt och skrattade lite för han visste ju att jag hade träffat honom. Men också det här, vet något ställe där det inte många personer är. Och när vi hörde det här ljudet att dörrarna låser sig. Då var det så här, fuck, vad gör vi nu liksom? Men då hade min pappa fått syn på det. Så han hoppade framför bilen för att stanna. Så tur var det inte så jättesnabbt. Så att... Han skadades inte. Men då ringdes det polisen och de var ute och letade. Men han hade släppt av oss sen ändå, för han körde vidare, men jag släppte av mig min kompis. Så jag och min kompis sprang runt och gömde oss för polisen. Jag träffar aldrig mina personer IRL. Men jag har sett dem flera gånger och de har med stått ut för min bostad flera gånger. Vad hände efter att allt kom fram? Men jag förlorade ju till nästan alla mina vänner och jag var väldigt rädd. Jag kände mig väldigt övervakad. Jag kände att i mitt sovrum så hade jag tror att brandvarnaren var en kamera. Jag tror att det var kameror överallt. Alla kunde se allting och att jag inte levde i en värld utan det var mer så här att det var ett tv-program. Jag började med självskada. Jag håller på med det i många år. Men jag fick med hjälp och nu går jag med på DBT för att må bättre. Nej, men jag berättade ju för min pappa. Jag tog en bild upp i taket på Snapchat och sen bara skrev rader av vissa saker han hade gjort. Jag tror jag var uppe i så här maxgränsen av text man kunde ha. Alltså. Och bara gav till min pappa.
Och han fick läsa det och han var så här, det här måste vi anmäla. Liksom. Som sagt, vi anmälde, det blev väldigt mycket förhör. Så blev det en anmälan igen och då drogs ju samma saker upp en gång till. Det blev rättegången, men denna gången hade jag att sitta med och jag var så här, jag vill inte att han ska tro att jag är rädd för honom. Eller att han ska tro att han har något så här övertag, att han kan sitta och bara, men hon ljög ju förra gången. Så alltså så här, hon var inte helt ärlig förra gången. Så varför ska hon vara helt ärlig denna gången? Men liksom att jag förmildrade ju allting. Men då valde jag att sitta där och prata och kolla mot honom och prata och säga vad han hade sagt. Och det var skönt. Det var ett bra sätt för mig att kunna gå vidare. Vad fick han för straff? Rättsvård och skyddstillsyn var det 1,5 år, tror jag. Och vad hände efter den sista rättegången? Alltså jag försökte ju ta mitt liv 2 gånger. Och lyckades nästan ena gången. Den gången jag faktiskt typ lyckades, då jag hamnade i respirator. Jag sa ju såklart att nej, jag behöver inte in på psyk. Alltså jag behöver inte bli inlåst, men jag var ju också typ drogad liksom, när jag hade vaknat i respiratorn liksom. Så de frågade typ en gång bara, vill du det? Jag sa, det är klart man inte vill. Så sa jag nej och så här. Då var de bara, men åk hem då. Liksom, och efter att jag hade ju faktiskt varit nästan död liksom. Och så de släppte hem mig, och samma dag så de släppte hem mig tog jag en överdos till. Och den gången blev jag inlåst på psyket i... Gud, på psyket lät det lite sjukt. Då blev jag inlåst i typ 2 veckor. Och det kändes ju inte kul då, men det var nog faktiskt det bästa som kunde hänt mig nu när jag ser på det i efterhand. För det var vad jag behövde. Men jag blev också jättemobbad i min skola. Det kom fram, jag blev så mobbad att jag kunde inte gå klart grundskolan. För det var i slutet av 8:an fick jag typ hoppa av helt. För att så fort jag kom in i skolan så var det folk som skrek hora, slampa. Ja. Liksom, det är alltså alltid ditt fel. Fan vilken äcklig hora du är liksom. Fan usch, fan vad äcklig du är. Fan vad vidrig. Vi har sett allt, vi har fått allting. Har du några triggers? Gud, ja. Vad är din så här största? Jag har 2 stycken väldigt stora. Eller jag hade en då som var väldigt stor. Och det var mobilkameror. Tyckte det var jättejobbigt. Så varje gång någon kompis liksom slutade upp mobilen och ta någon selfie, så kunde jag bryta ihop totalt. Men med mitt barndomsrum tycker jag är väldigt svårt. Kan inte vara där längre. Alltså typ artister, för han har varit kompis med vissa artister, varit med i någon så här musikvideo, så fort jag ser dem är så här, usch, äckel. Men platser, lukter, gud, parfym som jag hade då. Ja. Har jag på mig, alltså känner jag den parfymen idag, då är jag så här, då måste jag därifrån. Har ni tagit på er skulden, och hur slutar man ta på sig skulden? Jag har tagit på mig mycket skuld det här att varför la jag till honom. Jag kände också det här att jag hade förstört hans liv. Så inte ens en månad efter fick vi kontakt igen. Och han skrev, du har förstört mitt liv. Alltså hur kan du göra så här mot mig? Alltså, och bla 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 liksom. Och du bara kryddade på så mycket. Och då var det verkligen så här, men för att jag inte ska förstöra ditt nu, så måste du skicka detta. Du måste göra detta till mig nu. Annars kommer jag har kvar allting du skickar till mig. Kommer dela det till alla, kommer skicka det till alla. Man känner ju det på något sätt. Jag vet ju nu att jag kunde inte göra någonting då. Det är väl skammen kanske? Jag tror det är skam. När jag började prata om det så var jag 15 år gammal. Och då sa en närstående till mig att det är lika mycket barnets fel som den vuxna. Och det var inte jättekul att höra. Inget illa menat, men varför inte bara blockera? Där kom den. Vi pratar om den. Hade vi kunnat blockera hade inte vi stått här nu. Och då hade inte han haft en dom för min del. Och man hade inte haft de besvären man hade. Men jag har blockerat många konton. Det görs nya konton som söks upp överallt. Så till slut, jag bytte efternamn. Funkar inte heller. Och så manipulerad och hotad som man blir. Man blir verkligen hotad till livet också. Ja, det var samma för mig här. De hotar mig väldigt mycket. Så att de skulle lägga ut bilder på mig om jag inte skickade mer. Eller om jag blockade dem. Och med att det hände tillfällen då om jag inte svarar i tid. Ja, men det här måste svara fort. Ja, exakt. Annars vet de att man sparar ner det eller någonting. Ja, exakt. Med att en dag när jag inte hade svarat, för jag ville bryta kontakten, sa jag till dem, obviously. Ja, så stod en person utanför min bostad senare den dagen och väntade. Hur vågar man berätta för någon? Blev själv groomad och är idag vuxen, men ingen vet.
Hitta någon som du litar på. Jag tycker anmäl, för att de gör det 100% mot andra också. Hitta någon du litar på som kommer ta det på allvar. Det kan vara svårt att veta, men många bryr sig. De flesta bryr sig faktiskt. Vad tycker du är det jobbigaste med att ha blivit groomad? Det är väl att känna att det fortfarande är en del av mig och att det inte är någonting jag kan riktigt fly från. Det är ju det jag tänker på när jag tänker på min barndom och alla de åren då jag skulle liksom leka med en kompis och vara med att en vuxen lekte med mig. Nej, men det är väl för mig också det att de här bilderna finns hos någon. Jag tycker det är jobbigt att tänka i framtiden till mina barn. Ja. Där jag tänker, jag kommer aldrig kunna se mina barn hålla en mobil. För jag kommer alltså jätterädd. Alltså när jag ser dem prata med någon. När jag kollar tillbaka till när jag var 13-14. Jag kommer inte ihåg något annat än manliga könsorgan. Det är vad jag kommer ihåg. Och att det var så jag lärde mig om sex. Ja. Och jag tycker vi alla förtjänar att lära oss om det på ett bra sätt. Inte på ett sätt som är att någon vill våldta dig. Hur ser din tillit till vuxna ut idag? I början, efter jag blev groomad, hur kände jag att om en vuxen inte sexualiserar mig så är det fel på mig. Ja, då är jag ful. Ja, exakt. Fan. Måste jag höja push-upen lite? Ja, exakt. Eller någonting. Alltså det är så hemskt att säga, men jag hade ju svårt med min egen pappa för killar i min släkt. Alltså alla lärare, men speciellt min pappa var ju den jag berättade för. Min pappa är en av de finaste personerna jag vet. Älskar min pappa, jag vet att han aldrig skulle göra någonting mot mig. Det blir ju någonting som blir så fel i huvudet liksom. Ja, jag har det med. Alltså jag älskar med min pappa, men det var ju en magkänsla man inte fick bort. Men just nu kanske aldrig kommer försvinna. Ja, exakt. Men just inte nu... just för att det är ens pappa då. Nej, exakt. Att det är en kille. Men jag har nog svårast för... Jag har väldigt svårt för mina lärare ett tag. Vad vill du att andra ska veta om grooming? Alltså många har ju den här fördom att det bara är liksom en främling. Men för mig var det någon som stod mig väldigt nära. Alltså inte från början, men att det byggdes upp till en nära vän och en som man brydde sig om. Men man tänker att det pratar inte med läskiga gubbar. Då tänker man ju att det är bara folk som ser väl nedgångna ut. Folk som är så här allmänt bla bla bla. Men personen som groomade mig, han körde lyxiga sportbilar. Han var ung. Alltså, han var väl 25, 24, jag kommer inte ihåg. Men att han såg väldigt välvårdad ut. Tack så jättemycket för att ni kom hit och svarade på allas frågor. Ja, tack så mycket.